Hej, vi ska läsa ur andra Moseboken kapitel 3. En gång när Moses vaktade fåren åt sin svärfar Jetro, prästen i Midjan, drev han dem till andra sidan öknen och kom till Guds berg Horeb. Där visade sig Herrens ängel för honom i en eldslåga som slog upp i en törnbuske. När Moses såg busken brinna utan att brinna upp tänkte han, vilken märklig syn. Jag måste gå dit och se varför busken inte brinner upp. Då Herren såg att han gick för att se efter ropade Gud till honom ur törnbusken. Mose, Mose, han svarade. Ja, här är jag. Herren sade, kom inte närmare, ta av dig dina skor, du står på helig mark. Och han fortsatte, jag är din faders Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud och Jakobs Gud. Då skyllde Mose sitt ansikte. Han vågade inte se Gud. Herren sa, jag har sett hur mitt folk plågas i Egypten. Jag har hört deras klagorop över sina slavdrivare. Ja, jag vet vad de fått lida. Därför har jag stigit ner för att befria dem från Egypterna och föra dem från Egypten till ett land som är rikt och vidsträckt och som flödar av mjölk och honung. Det land där de nu bor, kananéer, hetitier, amoréer, periséer, hivéer och jebuséer. Nu har israeliternas klagorop nått mig. Och jag själv har sett hur egyptierna plågar och förtrycker dem. Så gå nu, jag sänder dig till farao och du ska föra mitt folk, israeliterna, ut ur Egypten. Mose invände, hur skulle en sån som jag kunna gå till farao och föra israeliterna ut ur Egypten? Gud svarade, jag ska vara med dig och detta är tecknet som ska visa att det är jag som har sänt dig. När du har fört folket ut ur Egypten ska ni hålla gudstjänst på detta berg. Då sa Mose till Gud, om jag nu kommer till israeliterna och säger att deras fäders Gud har sänt mig till dem och de frågar efter hans namn, vad ska jag då svara? Gud svarade, jag är den jag är. Säg den att han som heter jag är har sänt dig till dem. Och Gud fortsatte, säg israeliterna att Herren och deras fäders Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud och Jakobs Gud har sänt dig till dem. Detta ska vara mitt namn för all framtid. Med det namnet ska jag åkallas från släkte till släkte. Gå nu och kalla samman Israels äldste och tala om för dem att Herren, deras fäders Gud, Abrahams, Isaks och Jakobs Gud har uppbarat sig för dig. Säg dem att jag har gett akt på dem och vad som har drabbat dem i Egypten. Och att jag har beslutat att föra dem från förtrycket i Egypten upp till kananéernas, hetitternas, amorernas och persiernas, hivéernas och jebuséernas land. Ett land som flödar av mjölk och honung. Det kommer att lyssna till dig. Och sedan ska du och Israels äldste gå till kungen av Egypten och säga till honom, Herren, hebrarnas Gud, har visat sig för oss. Låt oss få gå 3 dagars marscher ut i öknen och offra åt Herren, vår Gud. Jag vet att kungen av Egypten inte låter er gå om man inte blir tvingad. Därför ska jag sträcka ut min hand och låta Egypten drabbas av märkliga ting. Jag ska göra där, sedan kommer han att släppa er. Och jag ska göra egyptierna så välvilligt stämda mot detta folk att ni inte ska behöva gå tomhänta. Varje kvinna ska be sina grannfruar och kvinnorna i sitt hushåll om föremål av silver och guld. Och om kläder som ni ska låta era söner och döttrar bära. Så
tar ni byte från egypterna.